God morgon och välkomna. Det här är EFN Morgon. Det är fredag, veckans sista handelsdag. 28 augusti står det i kalendern. Jag heter Nike Mekibes, tryggt flankerad av Martin Bungermeier och Gabriel Mellqvist. Det är ju en spänd väntan inför Fed-chefen Kevin Warsh tal i eftermiddag. Efter dyngan av Nvidia är intressanta tycker jag. Stark uppgång, Salesforce och Oracle, flera aktier rusade. Och så har vi fått rapport från Intrum nu på morgonen och Sivers igår kväll. Mycket att avhandla denna morgon. Och jag tänker att vi ska börja i Jackson Hole. Vi har ju pratat jättemycket om de amerikanska långräntorna. 4,68 står amerikansk 10-åring i just nu. Vi vet ju fortfarande inte vad Kevin Warsh ska säga på talet Jackson Hole klockan 4 i eftermiddag svensk tid. Noterar att Wall Street generellt sett brukar gå upp efter de här centralbankstalen. Men frågan är om det blir så idag. Ja, det brukar ju vara ett tal där man liksom lägger om penningpolitiken eller lovar grejer. Kevin Warsh har ju varit tvärtom väldigt icke-meddelsam. Så jag tror att det kommer bli en nothing burger som man säger i USA. Men det vi hoppas på är ju ändå att vi får lite mer färg på hur han ser på att man ska bekämpa inflationen, tankar kring Fed och liksom viljan att hjälpa finanschefen och ändå kanske lite mer information om hur han vill kommunicera och hur han vill att Fed ska kommunicera. Det hoppas jag på. Ja, vi får se. De flesta verkar väldigt förvirrade och lite sådär liksom, inte tagna på sängen. Men att han verkligen vill ändra hur kommunikationen ska se. Vi får se. Möjligen kan man invända att andra Fed-ledamöters tal har blivit relativt sett mer intressanta eftersom Warsh inte säger någonting och förut byggde Fed-chefen konsensus med hela direktionen. Nu är det inte så, nu kör han sitt eget race. Man röstar ändå om besluten så vad de andra tycker väger mer nu än tidigare. Ja, men spännande. Noterar att oljan just nu står i $86 per fat. Jag tänker att det är ju återigen kommer uppgifter om förhandlingarna kring Hormuzsundet. Nu så ska Iran komma med en lista på krav och om man då följer det här så kan en passage öppnas upp i Hormuzsundet för att olja ska kunna åka igenom. Mycket märkligt egentligen. Det är liksom internationellt vatten. Det ska inte kosta någonting att åka båtar. Men vi får se. Men jag tänker, vi får ju nya informationspunkter även om OPEC, apropå olja. Ja, Venezuela som var med och grundade OPEC tillsammans med Iran, Irak och några andra dåvarande utvecklingsländer med stora oljefyndigheter ska nu kanske, ryktas de enligt Bloomberg, lämna kartellen. Det här är intressant. USA är inte med i OPEC. USA är dels inget utvecklingsland. Dels så var man en importör, inte exportör av olja trots att man har stora fyndigheter. Numera är Venezuela USAs 51:a delstat, brukar Donald Trump skämta. Han bestämmer. Det är nog emot den bakgrunden man ska se den här testballongen. Vi får se vad det innebär för oljepriser och marknad framgent. Ja. Och du var inne på USA, Nasdaq, det som präglade handeln även igår var ju såklart fortsatta kursrörelser i både Nvidia och i Salesforce. Och Salesforce var upp över 20%. Och det här fick ju även med sig en del mjukvarubolag på Stockholmsbörsen. Jag såg att Lime, Adenode, Vitec, till och med Kinnevik gick upp ganska ordentligt på den här rapporten och lättnad lite kring att det inte är så farligt med AI. Väldigt fascinerande med Kinnevik. Nvidia ökade marknadsvärde med $442 miljarder. Det är den näst största ändringen i ett bolags börsvärde på en enskild dag. Återigen rapporterar Bloomberg. Jag såg att Oracle var upp nästan, nu ska vi se, Salesforce var upp 23, CrowdStrike var upp 21. Jag backar på Oracle, men stora rörelser. Jättestora rörelser. Frågan är hur stora rörelser vi kommer få i Intrum idag. Det var ju en rapport där ganska mycket såg sämre ut. Ja, alltså omsättningen var väl lite inline. Resultatet var sämre och det är inom servicingdelen som man nu säger att man måste sänka utsikterna för helåret. Så det var inte så kul. Och man accelererar det här kostnadsprogrammet som man är inne i och sen säger man att då man vill egentligen öka investeringsvolymerna och inom den då inkasseringsdelen så går det hyfsat bra. Men frågan är, har man pengar att göra det? För man är fortsatt otroligt skuldsatta. Man ska vara medveten om att de här 7,5 miljarderna som man tog in inte riktigt kanske är med i den här kvartalsrapporten. Exakt. Det ska man vara noga med. För om man tittar på skuldsättningsgraden i servicing så ökar den till 6,2 gånger jämfört med då 5,7 gånger vid utgången av föregående år. Men
här behöver vi reda ut lite mer Ja. när kapitaltillskottet redovisas. Kvartalet avslutas ju sista juni, men pengarna kom in efter. Så att i balansräkningen så har inte de här pengarna redovisats när den här rapporten kommer ut. Möjligen kan man ta fasta på en annan komponent, den nya ledningen, förtroendet. Det är svårt att räkna på Intrum, man gillar den nya ledningen, de kommunicerar bra, de verkar ödmjuka. Operationellt verkar det inte gå så bra i den här rapporten i alla fall. Man ska ta till mera sparåtgärder istället. Jag tycker jag signalerar ett visst förtroendeavbräck. Det ska bli intressant att se hur det tas emot. Ja, Johan Åkerblom, nya vd:n, eller inte jätteny längre, men i alla fall Intrums vd, han är med när vi kommer tillbaka vid 20 i 9. Ja, spännande också att Carnegie lyckades mäkla en post på 0,5% igår. Vem ju köpte och sålde dagen innan rapporten. Får jag nämna att Tobii också kom med rapporten när vi började den här sändningen. Har väl tappat 90% av sitt börsvärde. Man skulle ägt Dynavox istället förstås. Kraftig omsättningsnedgång, jämförelsestörande poster i och för sig, men det ser fortsatt ganska jobbigt ut. VD Fadi Pharaon heter han, beskriver marknadsförhållandena som fortsatt volatila. Och ska vi genast kasta oss över till nästa rapport som kom efter stängning igår, Sivers Semiconductors. Ja, herregud. Igår kväll kom Sivers med sin rapport. Den var katastrofalt dålig. Omsättningen minskar med 12% och bolaget blöder fantastiskt mycket pengar. Ändå så lyckas man då försöka få upp förtroendet genom att säga att man har väldigt god ingång på sina opportunity pipeline. Och det här tycker jag börjar bli ett stort problem. Och jag tycker någon borde liksom ta det här bolaget i örat och säga att så här kan man inte hålla på. För det här, folk garvar åt det här bolaget nu och de här siffrorna. Och det känns inte seriöst. Det är någon slags konstinstallation med ekonomisk mumbo jumbo som tema. Fast börsen har väl tagit bolaget i örat. Den är väl ner från 100 spänn till 36 ändå. Ja, men det är fortfarande liksom 8 miljarder i market cap. Aktien är upp ungefär 700% i år. Förlusten, om vi bara tittar på siffrorna som de då redovisar, mätt avjusterad EBITDA ökade med 70% och till minus 35,5 miljoner kronor. Är inte det bara en repris på förra rapporten? Bara förluster på riktigt, stora förhoppningar i luften. Förutom att Opportunity Pipeline har gått upp med flera 100 miljoner kronor. Ja, såklart. Men här tycker jag ändå att man är lite tydligare i det här kvartalet. Man säger att pipelinen är inte bindande, kan påverkas av förändringar i tidsplaner, kundbeslut och andra osäkerhetsfaktorer. Mer om det här. Sven Nordenstam, han är med 8.40 EFNs reporter som har tittat närmare på den här rapporten. Och kan väl också nämna det som skedde igår efter stängning. Boosts storägare Ferd har sålt hela innehavet i det här nätmoderbolaget. 7% av aktierna såldes till 7% rabatt. Ja, det var en ganska stor del av bolaget som såldes och då brukar ju rabatten bli lite större så att man är inte så jätteförvånad egentligen. Boliden kommer väl att fortsätta behandlas av marknaden idag. Alltså, Handelsbanken går ner från att ha haft köp till behåll. Det var väl inte så många positiva röster vi kunde höra igår egentligen. Alla var negativa får man väl säga, utom Boliden själva. Intressant att förtroendet för stora transformativa förvärv är väldigt lågt på marknaden överlag. Jag tycker det är lite tråkigt. Bli vid din läst, väldigt svenskt. Vi ska inte ut i världen och liksom tro att vi kan någonting. Jag tror att det här på sikt kommer bli jättebra. Jag ska med hylla svenskt risktagande och företagsbyggande och jag ser fram emot svenska institutioner och öka sitt ägande. För nu är det amerikanska pensionspengar som i så fall får ta del av kakan och det här blir bra. Å andra sidan så tänker jag att historiken också talar sitt tydliga språk. Boliden har haft problem förut när man har haft gruvor i Kanada och liksom andra sidan jorden. Och att det är du ställde ju den frågan igår, Gabriel. Hur är det att liksom köpa i Latinamerika och att faktiskt driva en gruva i Latinamerika? Jag tänker att det är stor skillnad. Maten är god i alla fall. Det fanns faktiskt en lag en gång till den Lex Boliden. Det här kom ur Krüger-kraschen. Det fanns en lag som förhindrade att Boliden skulle säljas till utländska ägare. Och det är det som har skett. Jag tycker man kan argumentera att Boliden har blivit uppköpt eftersom man har fått en ny huvudägare. Där kan vi tvista om. Fortsättning följer. Men fortsättning följer snart är det börsöppning, veckans sista handelsdag. Intrums rapporter kommer vi att följa, även hur Sivers rapport tas emot av marknaden och hur mycket rörelse kommer vi få i väntan på Kevin Warsh och Jackson Hole. Och svenska folket, KI-barometern klockan 9, det var ändå för hushållen.
Jag tänkte på det här på Intrum. Det är ju inte egentligen nytt att man är högt skuldsatt och att man har lite problem med verksamheten. Så att man ska inte dra för stora växlar på det här, att det var något nytt som kom i den här rapporten. Men ändå tråkigt att man inte ser så positiva tecken att det liksom rullar på som det ska, utan det är grus i maskineriet. Ja, vi pratar mer med vd där om en timme. Stort tack för nu. Hej då! Hej! Du vet väl om att vi på EFN ger dig ekonominyheter hela dagen, inte bara här i podden. Om du vill förstå vad som händer bakom rubrikerna är Finansmagasinet för dig. Här hittar du aktuella berättelser, skarpa perspektiv och förklaringar om börs, finans, näringsliv och ekonomisk vetenskap från några av Sveriges bästa skribenter. Just nu får du Finansmagasinet i 3 månader för 19 kronor i månaden. Prenumerera nu. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.